Melodi nummer 1. In the Club, Danny Saucedo. There's no need to worry 'cause we're always on the list. In the club. Marcus, vi kan börja med att du får beskriva hur det är att bevaka Melodifestivalen. Det är det roligaste man kan göra och det äckligaste man kan göra samtidigt. Det är beroendeframkallande och samtidigt när den där vansinnesturnén är över så måste man lägga sig in i någon sorts tonartsrehab. Ja, alltså min relation med Marcus Larsson, är väl ungefär som min relation till alla som skriver om musik, som inte sysslar med musik. När mitt ego var väldigt stort och jag var ung och arg så hatade jag Marcus. Det var under en av efterfesterna så stod Danny och uppträdde och det slutade med att han slängde mikrofonen i golvet och bad mig dra åt helvete offentligt. Det var härligt. Jag kommer nita gärna alltså. Då fick man veta att man levde. Ja, jag tycker det är ett onödigt yrke som han har. Media vill ju få vatten på sin kvarn. Och är det någon artist som ger vatten på sin kvarn, då är det Danny Saucedo. Du kan i princip vara praktikant och lyckas skriva ett löp kring Danny Saucedos uttalanden. Mm. Jag har gjort det här sedan 2006 och andra gången Danny var med In the Club. Då var han på dåligt humör och han var ångestriden och allt var fel. Alltså jag gillar inte tävlingar, jag gör verkligen inte det. Men går jag in i en tävling, jag går inte in och... Jag hatar när folk är bara, nej men det är så fint att få vara med, det är kul att alla, håll käften. Jag var där för att vinna, inget annat. Och så fick han stryk av Erik Saade. Det måste ju plåga en resten av livet. Text my friends, put on my favorite song on repeat. Time is ticking, let's get wicked. Gotta hit the street. Ooh, there's no need to worry 'cause we're always on the list. In the club, the club. In the club, the club. Ja, det var inte jag som vann. Och det är det enda ni behöver lägga på minnet. Att jag inte vann 2011. Så året därpå bestämmer jag mig för att nu jävlar ska jag ta revansch. Säsongen 2012 av Melodifestivalen rankar jag fortfarande som en av de absolut bästa säsongerna. Dels så hade vi den här Björn Ranelid och han hade någonting som vi fortfarande söker efter ord för. Och kvinnan avstår från mannens säd i mer än 60 år. Och sen hade vi också den här ganska episka kampen mellan Loreen och Danny Saucedo. Danny hade ett sånt där supernummer där han såg ut som någon sån här futuristisk marshmallow-gubbe. Han tog verkligen i allting. Man märkte på att han skulle ta hem det här.
Alltså det enda planen jag hade med den här dräkten var att den skulle blinka in mig helt hysteriskt in i Eurovision Song Contest! Inför finalen då fattar man att det är det här det kommer handla om. Det kommer vara Loreen och Danny. Och han hade enorma förväntningar på sig när han gick in i tävlingen. Det var ju bara lite synd att han ställdes mot det största melodifestivalfenomenet vi haft i Sverige sedan Carola. Det var så otroligt klart att det var hans år. Liksom. Och det var det ända fram tills jag såg Euphoria ihop med det som hände på scenen. Och man bara... Oj då. Oh. Och då faktiskt vet jag att jag började fundera redan på vad jag skulle skriva för sms till Dannys manager lördag kväll. För jag visste ju hur han skulle reagera när han såg det här. Och jag tror jag skrev om det där smset säkert 20 gånger och så raderade jag. Och så skrev jag igen och så raderade jag. Vad skrev du? Oops. Han har sagt att det är det värsta smset jag har fått i hela mitt liv. Nu avgörs allt. Det står mellan Loreen och Danny. Lägg champagne på kylen för nu åker vi. Och vinnaren är... Loreen! Grattis Loreen! Ja, men när Danny sen förlorade mot Loreen så blev vi som bevakare väldigt förvånade eftersom han var en så fruktansvärt dålig förlorare. Han var nog den sämsta förloraren jag har sett i tävlingens historia. Och han kunde inte heller dölja det. Jag ville vinna, jag ville inte komma tvåa gjorde jag förra året. Men vad är det du missar liksom nu, känner du, med att inte... Nej, det Sverige missar är att skicka ett nummer som ser och låter ballt ute i Europa. Något som jag tror har lite bättre chanser än vad Euphoria har i Europa. Men det är vad jag tror. Man märkte på honom att han tog det här på sånt groteskt stort allvar. Så det var lite sådär, ja, lite hjärtskärande var det. Nu ska jag hem. Nej men sluta! Direkt efter finalen så var det en stor efterfest. Alla var där. Det var konfetti, laser och artister och sådär fick jag höra. Jag gick inte dit. Sen tog jag en taxi, drog hem, släppte allt innanför dörren och så gick jag raka vägen in i sovrummet. La mig i sängen med kläderna på. Och så gick jag upp några veckor senare. Man kan tänka, boohoo, han kom 2 i Melodifestivalen. Men för mig var händelsen och det som sker emotionellt så jävla viktigt för mig. Att förstå att jag inte får exakt vad jag vill. Jag älskar att förlora nu. Jag älskar att lära av mig själv när jag faller. För att jag lär mig ingenting om jag vinner. Att vinna är bara en smooth fucking ride som inte tar dig någonstans. Du får pokaler och grejer på väggen, men vad ska du med dem till? Så att, alltså tack och lov att jag inte vann. Men mitt ego, mitt osäkra, enorma ego ville ju vinna bara för vinnandets skull. Och egentligen bara för att visa hela världen att jag är fucking bäst. Och där fick mitt ego en käftsmäll som behövdes. Det var där jag började tygla det. Du vet att jag är en annan du. Jag är en annan du. Du är en evighet. Och jag är en evighet. Så säg vad du vill ha och säg vem du vill vara. Allt kommer inifrån. Jag sa inifrån. Varje gång jag ser på dig ser jag mig själv, en del av dig som aldrig kan ta slut, som aldrig kan ta slut. Du vet att jag är en annan du.
Det här trodde jag aldrig jag skulle säga. Jag har ju fortsatt bevaka tävlingen efter att den inte medverkar längre. Men den kunde vara en jävla smärta i röven. Men nu för tiden saknar jag artister som går in så mycket som han gör. Det var lite roligare när han var med. I'm feeling great, I'm feeling awesome, and I can't wait. Got to get moving, shake the stress away. Something is on the edge tonight. It's like a force pulling me in, it's getting strong.